välkomna till Tech Days 2016. Som omvärldsanalys i mitt arbete. Att se vad som händer i branschen för att lära mig mer. Jag vill lära mig mycket mer om vad Azure har att erbjuda. Vad som finns lite på marknaden och sådär, och vad som är nyheter. Alla möten, ska jag säga. Att få möjlighet att prata med personer. För att inspireras och utvecklas. Superkul! Träffa andra inom branschen, likasinnade, som också förhoppningsvis tänker framåt och ja, hitta nya lösningar för morgondagen. Teknikorienterade sessioner, så man kan grotta ner sig i detaljer. Så hoppas jag att jag vinner någonting. Så vi vill bygga ett cloud för global good. Ett moln som är hållbart, som är tillgängligt för alla. So how do we build an environment loved by end users, trusted by IT? Vi är in the cloud, working cross-platform, skypandes med jävla snöhög. Bäst på Tech Days har varit pre-confer. Samuel IO har varit bäst hittills. Det som går att digitalisera, det kommer att digitaliseras. Det som är digitaliserat kan man kopiera. Det är keynoten för att liksom se vad Microsoft har, sina strategier, vad de vill göra. Vi har fått ett par konkreta tips som vi kommer behöva ha med inför den här utrullningen. Fantastiska föreläsningen Digitalisera eller dö, som jag tyckte var helt otroligt. Jättekul diskussioner.